Vi lever i en ny tid. En fascinerande tid. En annorlunda tid. Jag satt just och tänkte på... Det fanns en tid då hade vi två tv-kanaler. Och... Ja, man satt och tittade på de programmen som fanns där. Och sen dagen efter när man var någonstans så pratade man om det. Man hade sett på tv. Och nu tänker jag, banne mig, det måste ju liksom... Någon måste ju ha valt de programmen, de... som serverades. Och alltså jag vill inte påstå att de hade en avsikt med det, för det var ju mera en slags tidsanda, en zeitgeist liksom, som gjorde att människor liksom tyckte att vissa saker var relevanta, att de var intressanta, att de var konstnärliga, att de var givande på något sätt för omgivningen, va? Men ändå var det ju ett otroligt litet utrymme där man rörde sig och där man höll till. Och nu i backspegeln så känns det ju otroligt frihetsberövande. Men det är klart man tillät det. Man tyckte inte man såg andra alternativ. Man bara hängde med. Och det säger en ju också, eller åtminstone gör den slutsatsen, att man måste alltid vara vaksam. Vaksam för vad som är relevant för mig själv. Det behöver inte betyda att jag liksom går omkring och kämpar för det och argumenterar och försöker övertyga andra och så vidare. Utan det betyder bara att jag är hos mig själv. Ja, det har funnits många år och jag vet också i olika samtal med andra. Vem fan är man egentligen? Och det är många människor som har liksom hela tiden intygat, inklusive mig själv då, förr i tiden, får jag betona. Ja, vem fan är man egentligen? Vem är jag? Ingen aning. Jag vet inte. Och det är ju hemskt. Man går genom livet och vet ingenting. Och bara babblar med vad människor, eller media, eller tidningar, eller... Det är ett zeitgeist dikterar. Dags att vakna upp, tänker jag. När jag var ung läste jag mycket Hermann Hesse. Och där föddes redan den tanken just om att när du ligger på din dödsbädd, då ser du den röda tråden i ditt liv när du blickar tillbaka. Och då ska du kunna känna att det har varit meningsfullt. Så synka hela tiden liksom dina aktiviteter mot att det finns en död också. Bli vän med döden. Jag som gammal man... Jag hade aldrig trott att jag skulle säga det någon gång, men det gör jag nu. Jag är verkligen medveten om att bli vän med döden. Och döden, själva det transformationen, den kommer ju bli en sån fantastisk upplevelse. Och jag vill göra det medvetet. Med öppna ögon, med öppet sinne, med öppet hjärta.
gå in i den andra världen. Det är mitt budskap för idag. Hej!